Jag var bebek på dagis. Pappa körde dit med ett bakis. Redan då jag började samla på mig hatish. I 6 års jag var stökigast i klassen. Jag bråkade och tjafsade på rasten. Baxade från ryggsäcken, fröken tog fast den. Jag blev mobbad, det blev bara tjasslen. Årskurs 1, 2, 3. Det blev bara mer problem. Benny blev behandlad fel. Skolan ringde mamma med. Jag blev utslängd från lektioner. Jag pallar inte sitta still på stolen. Bråka med lärare, jag trodde jag var coolen. Jag tar mig igenom allting som jag sett. Är ingen lek, nej, mamma ber för mig. Men jag vet att ingen är perfekt. Ingen väg är lätt. Jag gömmer allt det mörka inom mig. Det är mina feelings. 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 Ey, årskurs 5, dalen blev mitt hem. Jaran blev tänd, jag träffade en vän. Han var helt bränd, fick min första anmälan. Mamma frågade vad som hänt och jag fattade inte något. Att jag började göra brott och jag hörde några skott. Det var läskigt på min block, i skolan den blev fuck. Jag började med rap, blev omtyckt av de äldre och allting gick snabbt. 7an och 8an, bror jag var 28. Bäcknappar, slickar och baxade moppar. Kollade du snett på mig då du blev robbad. Jag körde full fart och ingen kunde stoppa mig. Så gå till bäcknade och rånare. De som hade länkar och stålar brev. Socialen satte LVU i månader. Min kära mamma fällde tårar och blev sårad. Jag tar mig igenom allting som jag sett. Är ingen lek, nej, mamma ber för mig. Men jag vet att ingen är perfekt. Ingen väg är lätt. Jag gömmer allt det mörka inom mig. Det är mina feelings. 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 Det är mina feelings.